Och dra åt helvete. Nej. Åh nej. Vad hände? Jag dog precis. Ja, jag höll på att åka ut i vattnet. Nej, sluta med det. Åh, oh, oh, shit, är det du som kommer flyga? Aj, vad? Jävlar. Det där var ifrån sjö. Ifrån sjön. Nej, han ska komma. Joker ska komma och klubba med här. Klubba dig. Han höll i en klubba. Dö! Och du minigannade eller? Nej, jag har faktiskt sniper på kort avstånd. Hur tror du det går? Ja, sådär. Det är mycket bilar här nu, ser jag. Very much car. Emil flattade mig totalt, kan jag meddela. Vem körde jag på? Jag körde på Firewolf-stilien. Nu ska vi se här. Jag såg en kropp som flög iväg. Jag måste ha... Det är någon random här också. För fuck's sake, jag måste ju få välja vapen först, eller? Who are you, random person? I do not know. Herr Kevin 7. Ah, jag springer över vägen här. Ingen Who are som you? Ser mig. Ingen som ser mig när jag springer över vägen här. Jag är sneaky som fan. Who are you? Vart är, Who are you? Vart är han som sköt på mig? Där uppe har någon. Oh! Fucking träffade, markerade som träff där. Ja, då träffar du nog. Skulle jag tro. Ja, han ser mig. Han ser mig. Var är du kvar på kullen? Nej, jag har gått ner nu. Ah! Markerade som träff. Nej, jävlen, han fick mig först. Han plockade. Han plockade mig. Han snipade mig. Du, min... Din... Min bunker är väl här i närheten, va? Ja, lite längre norrut. Har du bilen fortfarande? Ja, jajamän. Kom och hämta mig. Vi ska sticka och fixa mitt vapen. Vart är du? Jag är på vägen nu. Min sniper rifle. Oj. Det slog mig precis att vi inte har sagt hej hej och välkomna till ett helt nytt avsnitt. Ja, det gör ingenting. Jag tror de märkte att det var ett nytt avsnitt. Det är ett nytt avsnitt här på kanalen. Vart är du? Vi håller på att snippra varandra. Var är du? Snipar. Jag är nere på vägen. Oh. On the road. Jaha, du är där borta. Ja. I sees you. För jag har... du är... Här, skydda dig. Vart är du? Åh, hjälp! Du har väl så explosiva skott? Jag har explosiva skott. Oj. Jag har explosiva skott. Då har du ju typ 10-12 stycken eller ja, något. Det var det inte helt många. Ja, det är värdelöst. Jag gillar ju heavy sniper för att man one-shot... Oj. Man one-shot... Man one-shotar ju med den jäveln. Ja, precis. Ja, men eftersom jag har explosiva skott i den så har jag aldrig orkat fixa tillbaks. Oh. Tack. Vänta nu. Nu åkte jag in med den här. Ja, det gör ingenting. Jag ska... Fasen. Ja, men det var ju inte meningen. Nej, det var inte din mening faktiskt. Vad ska jag in här och göra med... Åh, vad kul det var. Du vet vad ska jag in här och göra med den här bilen? Jag vet inte. Jag ska i alla fall hämta eller fixa min... Kör ut igen. Vapen. Hur fan kom jag ut? Gud vad långsamt. Ja, den var lagad när jag åkte Gud, in. Gud vad långsamt min gubbe springer. Ta elbilen. Eller om du har någon. Mm, ja, det var ungefär 10 meter dit jag skulle så att jag kände inte att det var mening att ta en bil. Ja, nej. Kom igen då! Gud vad långsamt! Du, det är någon som är seriöst fel med Rockstar server idag. Ja. Springer du extra sakta eller? Nej, men allting tar extra lång tid. Wow! Vad jag hoppar på Hampus! Men du, vart är... Ilas bilsläppet va? Jo, men jag... Ja, här måste du här. Oh, ska vi se. Wow. Karbinrifle. Oj, där var en sten. Heavy sniper. Get wrecked, son! Nu är jag inne och håller på att pilla med Liver här. Nu har vi typ 4 Batman-bilar här. Varför är jag här inne? Sluta nu, det var inte det jag skulle göra. Jag skulle ta och fixa... You cannot take the expert. Jag är lite expert på Batman-bilen. Jajamän. Faktiskt. Så att om ni har några frågor kan ni ju fråga mig. Jag kan allt. Så att... Dö! Vad är det? Magasin är det ju, för fuck's sake. Magasin. Är det inte ammo? Jo. Magasin. Ja. Extended clip är det jag ska, va? Det vill du väl. Inte explosive runs. Precis. Precis. Hur mycket skott kan jag köpa då? Fy fan, det var vad, alltså så är det... mycket. What? Det är så många... En, två, tre... Jag har inte testat thermal scope. Ska jag göra det? Nu när det är natt och skit. Ja, gör det. Ja, en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton. Det är många 16. Som dör. 16 Zoe's här. Vi är alla på samma ställe. Ska vi se.
Vi är rätt många sovis på den här servern just nu. Ja, över halva. Vi har Ragge, Elin. Ragge. Fan, jag vet inte hur det uttalas. Nej, då är vi tre. Och så var det ett gäng andra också. Nu ska vi se hur det funkar. Bam! Heavy. Är det här Heavy? Nej, det var Marksman. Här är Heavy Sniper. Är det någon som vill flyga iväg? Kan vi ta en bild? Softies? Nej, här tänker jag inte bostad. Jag är dum i huvudet och flyger rätt i vatten. Funkar? Hur sätter man på thermal? Det vet väl inte jag. F kanske? Eller E? Snälla, säg att jag... Inte F, E i så fall. Jag kanske inte satte på. För det gör man med ficklampa i alla fall. Åh nej, jag kanske inte satte på. Den. Nej. Är det så? Vem är det här då? Vem är det som står och på slåss? Är det någon som slåss? Tänker inte boosta ett jävlar! Ut här. Jag Oj. Trodde det var skottsäkert glas här, Hampus. Jag är ledsen. Nu det får var det ju inte. Ta din bil bara för det. Kolla här då. Vad han flög! Vad är det här? Nu blir det ju möra. Nej, inte nu. Åka ner! Fuck it, jag tog Hampus bilen nu. Nu får jag glider. Åh oh, nej, här är vatten. Oh, Nej! Oj, oj. Det kunde varit så oj, snyggt. Det är blött här. Men det blev så fult. It's oh, blott. Shit! Vem är det som hjälper mig? It's blott! Vem är det som försöker att skälpa mig? Alltså, ja. Alla. Ja. Vänta nu, kommer jag utåt nu? Det kommer jag. Jag vet inte. Vänta nu, det här är niskot. Osäker. Jag vill osäker. Bara upp på kullen så att jag kan ha fritt. Fritt skottläge. Ja. Den här bilen, jag har aldrig haft med någon bil som välter så lätt som den här. Ja, Hampus, nej. Nej, men vad gör bilen? Vad är det för fucking, jag tror att det är någon sorts cirkus här. Har du Batman-bilen eller? Ja, det är Hampus bil, det är därför den går lite skevt. Ah. Han har inte fixat sin styrning. Nej, men nej, hej. Hacker, says the hacker. Har vi en massa hackers här inne nu eller vad är det som händer? Det tror jag inte. Det tror jag. Ja, eller ja. Vi har folk som anklagar varandra för hackers i alla fall. Ja, men det är väl vanligt. Yeah, mega hacker. Trippel mega superhacker. Spegelvänt kan inte ge tillbaks. Precis. Fy fan är det. Det där var töntigt. Sandlådenivå. Ja. Oh. Ragge, hej hej. Hej Ragge. Det där var du va? Som körde på Ragge där. Ja. Han dog inte. Nu då? Nu har vi någon här. Vart är... Nej men... Jag sitter fast. Jävlar! Då kommer... Oj! Snyggt där, Whippet. Snyggve. Snyggvi. Ah! Ah! Oh my god! In the fart! Oh yeah! I farten! Ah! Oh my god! Rätt genom rum! Oh jävlar! Wow, vad jag flög iväg! Jag är grebo. Jaha. Det var någon som sniprade efter mig, såg jag. Nej, det var jag. Nej, var det där? Ja. Jag såg skottet flög förbi mig när jag var i luften där. Vem är det här? Bempa? Är du uppe på kullen? Ja. Åh! Nej! Jag hade ju världens skottläge på Bempis här. Och nu brinner jag också. What the fuck, man? Hur kunde du börja brinna? Det var någon som kastade... Oj! Vad är det för kaos? Väldigt mycket folk här i alla fall. Det är trevligt, det gillar vi. Jag vill ha Bempas plan. Aktiva spelare, är gött. Det är roligt. Jag kan plocka ner planet lite snabbt. Fan vad jag... Jävlar! Jag tänkte säga att jag har lite HP kvar, men så tog Voxvi sats med sin Bat-mobil och körde över mig. Ah, han... Okej. Okay. Överkörd av Batman ska det avsnittet heta. Överkörd av Batman? Överkörd av Batman. Buttman, ja. Ja, det är Buttmobil. Oh. Vad är det här för något? Nej, vänta nu, det här är fel. Det här är inte... Jo, nej, det var fan Heavy Sniper. What the fuck? Wow! Holy shit! Bampis, kom här. Fan, vad jag siktar som en kråka när det kommer till flygplan. Det enda jag vill är att få ner hans flygplan. Jag försökte hoppa på det. Ja. Han tog det vägen. Vem är det som... Fan är planet? Det är du borta. Har någon tagit ner planet? För jag ser det inte längre. Fan vad de håller på. Nej då, det är det. Men jag ser det inte på kartan. Nej, åh jävlar vad Hampus flyr.
Vart fan är fuck? Planen? Jag hade världens finaste skottläge på Ragge här, och vad hände då? Ja, och du vart påkörd. Ja, av Voxve. Vart är alla nu då? Nu är ni alla där borta istället. Jag har nog inte dödat så många. Nej. Så där långt når jag inte. Helt omöjligt. Med geväret? What the fuck? Så gör man. Dödar jag seriöst han? Med ett skott på det avståndet. Eller stod det whacked eller stod det... Jag står killed, står det. Nu är alla ute efter mig här. Fucking jävlar. Konstigt då. Du skjuter ju alla. Jag träffade han i armen. Jag trodde det var one shot one kill med heavy sniper. Oavsett vart man träffade. Nej. Nej, uppenbarligen inte. Vad är det? Och sen kan de ju ha armor också. Det var flumparna. Kom här, master. Flumparna är trevlig. Lillflumparna också är trevlig. Den är god. Den dodgen, yo. Oh my god. Kom här nu. Softies. Nu. Ah! Hey, men bara bra bromsar. Bra bromsar. Very good broms. Jag vill inte skjuta dig, men jag vill ändå skjuta dig. Nej. Jo, det vill jag. Nej, det tror inte det. I'm not gonna do it though. Tror I don't nå? Think you kan want to. Nå jag planet? Ja, det gör jag fan av mig. Eller är helikoptern? Planet? Är inte planet helikopter, menar jag. Då får jag se ingen plan i alla fall. Fast nu vet jag inte om jag träffar längre. Eller helikopter. Vem är det här? Figur. Hej, Figur. Anduin. Alduin. Anduin. Jag måste ta dig, för du har någon bounty på dig, sa du. Ja, vem fan är det som skjuter? Ja, jag vet fan. Så. Fuck it. Jag har inte tid med det här. Nej! Emil. Why you do this? Fan vad polizei det här. Det är så in i helsike. Uh-oh, vem är det här? Vem är det här? Vad är det för random snubbe? Jag vet inte. Ah! Jag träffade men jag dödade inte. What the fuck? Så. Nej, men lille vän inte. Då. Jag tror att jag har blivit mer... Jag har dött fler gånger att jag har blivit flatt av ett fordon. än att jag har blivit skjuten. Fy helvete vad polis är det här. Flattad av ett fordon. Flattad av ett fordon, ja. Ja. Var det polishelikoptern du försökte ta ner? Nej. Nej, men vem fan är det här? Det är väldigt mycket poliser på kartan här. Ser du det? What the fuck, är det en freakgamer som kommer här? Han har en flygmotorcykel. Nej, han har en vanlig jävla cykel här. Nej! Nej, nu blir jag scopad precis när jag skulle skjuta han i bakhjulet. Kan jag? Sluta vara på sidan någon gång. Oj. Jag kollade igenom mina vapen häromdagen vad jag hade dödat flest folk med, och det var tydligen sniper. Ja, de andra använder man väl inte jättemycket. Grebo är president. El presidento! Presidento! Vem är det här? Det var en polis. Vad fan är alla? Jag ser bara fullt med folk, men jag ser det inte. Alltså, jag ser på kartan, men... Ja. Hej då! Hej då! Jag funderar på vart den ändå inte tog vägen. Åh, shit, vad jag är anfallen här nu. Det är alla mot mig nu. Är det? Ja, det verkar nästan så. Det är väldigt mycket poliser efter mig också här, tycker jag. Oj, här kommer jag inte upp tydligen. Jag var helt säker på att han skulle köra med... Att han skulle köra med sin el, eller vad säger jag, gasen där. Jaha, stod du bakom dem? Vem är det här? Akta, jag vill ha ditt fordon. Hur kan jag inte se spelarna? Ja, han flyttar sig. Okay. Ni är ju hur många som helst där. Ja. Är de nej, för de är inte på vägen, för där körde jag nyss. Där är det inte någon. Nej. Alltså... Jag hittar er inte. Nej, men vad hände med bilen? Det här fordonet... Alltså, det här fordonet och sättet den välter på, det är tomme fan något som är fel. Har du ett fordon? Jag snodde någons Batmobil. Ja. Jag tänkte jag skulle be mig härifrån lite, upp på andra sidan kullen här. Ja. Shit! Men Vockan hade andra planer för mig tidigare. Sprängde han dig eller? Han sprängde hela skiten. han hade målsökande, jo. Jaha! Nu är jag långt på...
Nu är jag långt bort. Oh my god! Vad händer? Nej, fucking Grebo! Jag träffar ju Raggebus i luften med på sin moppe, hoj! Men han nu sköt, eller? Nej, när han var ute och åkte i luften med sin, vad heter den, Ja, sköt du då på han? Oppressor, ja. Aha! Fresigt. Åh, ska du vara glad för? Ja, det var jag. Men det var väl och... jävlar vad poliser det ska vara här. Fan, Emil för... försöker verkligen ta mig med den där raketmotorn. Nischkot. Ja, han har en sån motorcykel, eller? Ja. Nej, men... med raket... Med raketmotorn. Nej, han försöker blåsa omkull mig. Eller, aha. Mig. Ja. Det är skoj. Disktrasan är nog... Har jag sett den annan förut? Ja, då har du. Ja, det har gjort. You have. Vart är han nu då, Ragge? Där är han! Kom här, Ragge. Jag ska bara skjuta lite på dig. Snälla, stanna. Fy fasen, jag har nog aldrig voltat så här många gånger i mitt liv. Voltar en! Och två. Ja, men snälla. Vänta, nu har inte jag heavy sniper. Jo, det har jag. Men det är inte one shot, men han... Är det inte? Nej, uppenbarligen. Nej, nu fick jag en bounty på mig. Det är någon som sitter och drar Firewolf. Oj, shit. Mm. Ragge! Why though? Vad händer, Jaff? Ja, han välte en kulmen ner för backen, så jag rullade ner för backen och så tog polisen och avrättade mig. Det var ingen som dödade dig i alla fall. Oh, jo då, polisen. Ja, politi. Ja. Hej då. Oh shit, nischkot. Hej då. Hej då. Vem är det där? Hej då. Oj jävlar. Det var någon annan. Det är inte ofta det är så här mycket folk. Inne och kaosar. Det är väldigt kaos just nu. Ska vi se vart de tog vägen. Vem var det som sköt på mig sist? Jag tror det var Grebo. Och Firewolf. Vad hände där, gott folk? Det kanske var den Haxor. Mega Haxor. Ja, men du vet, jag var på ena sidan av ett berg och så bara exploderade under fötterna på mig. Ja, men det var väl Hax då. Ja, jag ska inte säga att det var det, men... Eller så var det... Där fick han mig! Oj, vad han har längtat efter det där! Det kan ha varit en sån explosiv ammo. Ja, det är sant. Kan det ha varit. För det trodde jag var fuskare först direkt när du kom ut. Fan, jag har första ingen... gången när jag blev skjuten och tänkte, vad i helvete är det som händer? Du, vad är det som händer här då? Ja, jag vet inte. Det är kaos. Ja, men här. Det är mycket bilar just här. Jag vet inte vart du är. Riktigt. Det här är jag. Jag ser det inte exploderar. Ditt... Vem är det här? Vem är jag det här? Hörde en explosion. Oj, ja, här nere var det bilar, ja. Jag ser. Oh shit. Jag behöver köpa mer ammo snart. Killed by mercenaries. Who is this? Jag lovar, det var inte jag som ringde dem. Kom här, Ragge! I promise. Ragge! Kom här nu. Är du här någonstans eller? Nej! Hur fan kunde han komma levande ut från det där? Tror vi tog varandra faktiskt. Jaha! Det gjorde ni, ja. Jajamän. Med vad? Med raketgevär, RPG, båda två. Båda två drog en RPG på varandra. Det var lite udda. Och jag vet. I know. Det är för långt bort, okej. Okay. Hur fasen gör man det? Jag vet inte. Då ska vi se. Nu ska vi se om vi kan göra något kul här. Kom här, Emil. Är det den här kanske? Hej då, Emil. Hej då. Nej, så gjorde man inte. Jag ska göra en sak här. Ska vi se? Ja. Yeah. Ja. Yeah. Där. Herregud, jag trodde jag fick Ragge, men han bara dog. Okej, det var polisen som gjorde ditt jobb, kanske. Ja. De fick göra jobbet åt dig. Det ska de ge fan i. Vem tror de att de är? Ha? Nu ska vi se. Jag har hört att det är många som inte får spela GTA av just den här anledningen. Vilken?
Att man kan skjuta. Men snälla någon, att man kan skjuta varandra. Aha. Grebo! Nu kanske det sprängs lite här snart. Ja. Lite oklart, men det kan vara så. Okej. Okay. Ja. Vi ska se. Vad, jag vill få Grebo i luften nu. Det fick jag inte, nej. Vad händer ungefär? Herregud vad ni spränger nu! Jag spränger inget. Nej, det... Jag hör inte ens. Jo, nu har jag explosioner. Freaky, men det som håller på att kasta granaten? Ja, nu har han nog kommit igång. Nu har han kommit över cykeln. Ja, det var kan vara för att jag råkade döda han på den, jag vet inte. Ja, jag skickar iväg han med raketmotorn också. Vem är det här då? Oh, I think it, just play oh, this. Oh shit! Nej, jag skojar, Emil! Jag bara skojar! Ja, men han kommer med militärfordonet där ju. Jaha! Vad fan ska jag säga liksom? Jag ber om ursäkt, det är väl det enda jag kan. Ja, ber om ursäkt bara. Ska se vart det tog vägen. Oj, oj! Oj, oj! Där hur fan ändrar man det där nu då? Men, Emil! Jag försöker slåss mot folk. Vad gör du? Vad gör du, Joe? Men fan, jag försöker slåss mot folk här. Åh, har jag en gråsa? En gråsa? Den måste jag fan kolla om jag har. Det är den som är mig. Hur ser man vad de heter? Nej, det kan man inte... Jo, Advanced Rifle heter den bara. Aha. Det är ju en sån som är med i PUBG. Okej, okay. Känner jag inte till. Nej, det är... Nu ragequittar Emil. Hopp! Ja, det gjorde han rätt. Ja, det gjorde han faktiskt. Jag har en annan Emil bredvid mig. Åh, nej! Jag sprängde mig själv! Ja, GG. Jag körde homing på en polisbil och landade på polisbilen samtidigt som missilen träffade den. Nice. Värre GG på den! Ja, men Ragge! Vad svettigt det här var. Ser det ut som att jag fightas tillbaks mot dig nu? Jag vill ju ta Bumpa i luften. Nej, vänta nu, vem var det? Grebo. Bumpa. Bumpa i luften. Grebo i luften, men det är så jävla svårt att ta dem i luften med sniper alltså. Ja, sjukt svårt. Sjukt svårt är det. Såg jag någon? Ja. Där hade vi någon. Fan, han kontrollerade vägen. Man borde kunna göra så att när man går upp från backen och när han ramlar tillbaka. Motorcykel. Jag ska sno en motorcykel här. Vem var är det där då? Var tog du vägen? Det var en polis. You en motherfucker. You motherfucker. Nej! Så gör man. Jag var lite seg nu. Ja. Ja, det var jag. Vem it's är det där okay. då? Men dö då. Dö. Undrar hur många skott... Nej, för fan. Där dog han. Jag tror vi skiter i det här nu. Det blev jävla kaos här. Ja, lite lagom. Lite lagom kaos. Ah, jag funderar på om vi ska ta hell nu. Stäng av spelet. Du. Åka vet du, hem. Det tycker jag att vi gör. Från kontoret. Ja. Ja, det måste jag göra. Måste jag gå ut och skrapa rutorna på bilen. Är det så jävla kallt? Ja, oja. Kolla på lille Ragge här då. Stackarn. Ja. Och sen bara tacka för oss. Ja, absolut. Jag ska bara ta skjuta någon först. Ja. Jag ska bara skjuta någon först. Jävlar, var den tål? Vad är det här? Den där APC-bilen. Ja, så. Ja, den nu, tål ju mycket som helst. Nu tackar vi för oss. Gott folk! Glöm inte... Vad fan gör du? Är det fistfight här nu? Ja. Glugg. Gulle, vad fan? Hur mycket tål han? Alldeles för mycket. Ja, jajamän. Ska vi ta och tacka för idag då, gott folk? Ska vi tacka för idag? Sjukt. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera. Prenumerera. Kika in morgondagens avsnitt. Och dra åt helvete! Oh my fucking god! Oh shit! Whip it wiped you out, skulle man kunna säga. Hacker! Fucking hack! Gott folk, what the fuck? Jag spammar i...
i vattnet. Eller jag spånade i vattnet här. Gjorde du? Wow! Det där var udda. Oj! Report! Det var en handgranat faktiskt. Ja, det var det. Jag såg det, jag hörde nej. Det. Tack. Nej, nej, nu är det en hacker! Är det då? Nu är det en hacker. Ja, okej. Då drar vi. Oj, shit. Nu är det någon som... Vem är det som dödar mig? Vänta nu, varför är det så mycket bilar här? Och dra åt helvete och laggar. Det är någon som... hackar nu i alla fall. Åh jävlar, det är någon som sätter ut kundvagnar eller något skit här. Okej. FF4YT står där bredvid mig. Han känkar mig precis här. Nu är det någon som är hacker däremot. Ja, det är det. Oj, oj, oj. Illa. Men om det är någon av våra. Jag hoppas inte det. I hope not. Men gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera genom att klicka på ikonerna upp till vänster och höger här. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt. Nu har jag inga vapen heller. Nej, grattis. Ja, GG. Ha det bra! Hej då!